Det här är en av 10 filmer som vänder sig till dig som funderar på att starta företag. När du ska starta och driva företag så är det otroligt viktigt att du skapar en handlingsplan med tydliga mål och delmål. Det kan till exempel handla om när ska jag kunna ta ut en lön eller när ska jag skicka min första faktura till en kund. Jag brukar ge exempel med att hoppa höjdhopp. Att om du ska hoppa 20 cm i höjdhopp, ja då kanske du kan kliva fram till ribban och så kliver du över den där ribban som ligger på 20 cm. Och sen var det bra med det. Men ska du hoppa 1,40 i höjd, ja då skulle i alla fall jag behöva ha hjälp. Jag skulle förmodligen behöva träna, jag skulle behöva ha en coach, jag skulle behöva lära mig tekniken. Och det är inte säkert att jag skulle ens klara av att hoppa 1,40 i höjd. Men jag skulle definitivt behöva tänka på ett helt annat sätt än om jag sätter ett mål på 20 cm. Ska jag hoppa så här högt i höjdhopp eller ska jag hoppa så här högt i höjdhopp? Så din ambitionsnivå kommer att prägla din resa. Alltså hur du gör under ditt företagande. Därför så brukar man ofta använda en metodik som kallas för smarta mål. Eller SMART-metoden. Och jag tänker att jag ska gå igenom den tillsammans med er. Smarta, det står för specifika. Alltså det ska vara väldigt tydligt vad du har för mål eller delmål. Det kan vara en siffra, alltså hur mycket du ska omsätta eller hur mycket intäkter du ska ha. Eller hur många produkter du ska sälja. Det ska vara specifikt. Det ska också vara mätbart. Och det är klart att om du har en summa av hur mycket försäljning du ska ha eller hur många prylar du ska sälja, då är det förstås också mätbart. Sålde du 5 stycken bilar eller sålde du 105 bilar? Det är väldigt tydligt, det är specifikt och det är mätbart. Det ska också vara ett mål som är accepterat av dig, där du känner så här, det känner jag mig bekväm med. Så här mycket kunder kan jag hålla ordning på eller så här mycket försäljning, det är kanske rimligt eller liksom, det känner jag att det kan jag acceptera. Men det ska också vara någonting, så det är A som är accepterat, men det kan också vara A som är attraktivt. Men det här tycker jag skulle vara så roligt, det här är attraktivt för mig. Att åstadkomma den här typen av intäkter så att jag till exempel kan ta ut en lön. Det skulle kunna vara, det är ett mål för mig att ha så mycket intäkter i mitt företag. Det är attraktivt så att jag kan ta ut en lön. Okej, hur mycket behöver jag ha i lön? Då är det ett mätbart mål och det kan också vara väldigt specifikt. Det ska också vara realistiskt. R som är realistiskt. För det kan ju vara så här, det skulle vara väldigt attraktivt att ha flera 100 000 i månadslön. Men frågan är det realistiskt? Ja, det kanske är på lite längre sikt kanske, men på kort sikt kanske det inte är realistiskt. Då kanske det är mer realistiskt att jag kan nog kanske ha en lön på 20 000 om några månader. Det kanske är ett realistiskt mål och jag kan acceptera det. Även om jag kanske skulle vilja haft flera 100 000 i lön. Men det är tillräckligt attraktivt. Det är mätbart och det är specifikt. Man behöver också ha det sista, nämligen T. Det måste vara tidsatt. När kan jag ta ut en lön som är attraktiv och accepterat av mig, som är realistiskt, det ska vara mätbart och specifikt. När i tid? Då kanske det är så här att det är om 2 månader, det kan vara om ett halvår. Så du behöver ha, kanske både i din affärsplan men också för dig själv, att du har vilka delmål har jag i mitt företag. Det kan till exempel vara, när ska jag starta mitt företag? När ska jag komma igång så att det är möjligt för mig att fakturera? När ska jag kontakta min första kund? Är det specifikt? Min första kund? Det är väldigt specifikt. Är det mätbart? Ja, det är min första, det är en. Är det attraktivt? Ja, det är väl attraktivt att få sin första kund. Är det realistiskt att få en första kund? Ja, det får vi väl hoppas. För annars är det ju ingen idé att du startar ditt företag. Och är det tidsatt? Då kommer vi till det. När ska jag ha kontaktat min första kund? Är det idag?
Är det nästa vecka eller är det om ett halvår? Och vad behöver hända innan jag kontaktar min allra första kund? Så att starta företaget, när har du tänkt göra det? När ska du kontakta din första kund? När kan du ta ut din första lön? Vad har du för ambition i vinst? Kan du gå i vinst första året? Kan du gå i vinst andra året? Vad är din ambition? Precis som i exemplet med höjdhopp. Är ambitionen att hoppa över 20 cm i höjd? Eller tänker du försöka dig på att hoppa rejält högt i höjdhopp? Det är du som bestämmer i ditt företag. Men det är viktigt också att man inte bara jobbar på utan man faktiskt vågar sätta lite mål och delmål. Därför att hjärnan fungerar ofta så att det man har satt målet och det man är på väg, det jobbar man också efter. Så att ju tydligare du är för dig själv, men också för din omgivning så att de kan hjälpa dig att uppnå dina mål. Då kan de leta efter din första kund eller hjälpa dig med den där tekniken eller vad det nu är som du behöver för att åstadkomma det du vill i slutändan. Så att sätta upp lite smarta mål som är specifika, mätbara, accepterade eller attraktiva, realistiska och tidsatta. Det är otroligt smart verktyg för att du ska komma igång med ditt företagande och för att du kanske också ska våga sikta lite högre och också skapa en handlingsplan för hur du tar dig dit.